Hej allihopa och varmt välkomna ska ni vara till det tematiska spåret Samverkan för utveckling inom vård och omsorg. Tillsammans kommer vi få ta del av ett väldigt späckat schema fyllt av intressanta människor, diskussioner och frågeställningar. För de av er som jag inte har träffat tidigare så heter jag Per Mosseby och har en bakgrund inom kommuner, regioner och privat sektor och inte minst inom vård och omsorg. Och som vanligt på internetdagarna så kommer vi lite grann studsa fram och tillbaka mellan olika keynotes och olika sessioner här. Och nu kommer vi köra tillsammans fram till 12.15. Sen har vi lunch en timme. Och efter eftermiddagen och då också en keynote session så kommer vi återsamlas här klockan 14.05. Och vi har också ett ganska tajt litet gäng som jobbar just kring vård- och omsorgsfrågor på den här nivån. Och det är ganska kul att se alla ansikten här i publiken som är bekanta. Och ni är inte direkt något blygt gäng, så jag hoppas att ni tar chansen och ställer frågor ifrån publiken. Och på varje pass så kommer jag någonstans innan 5 minuter är kvar så kommer jag ta och fråga efter publikfrågor. Och då hoppas jag att ni räcker upp handen och väntar också på en mikrofon. Därför vi har ju också streaming live som gör att man vill kunna få ut de här frågorna så alla hör även i Örebro eller Göteborg där man sitter. Och hörni, det här med samverkan är ju inte alltid lätt. Jag har själv jobbat på lokal nivå kring samverkan, både väl i kommuner och regioner och samverkan och även kring staten och företag. Och jag tror väldigt många som är här inne är intresserade av att förstå hur man ska kunna optimera kring samverkan och vad vi kan åstadkomma genom gemensamma vägval på vissa områden som möjliggör att vi kan välja olika och anpassa lokalt på andra områden. Och hur vi ser till att vi inte dubbelarbetar i onödan inom offentlig sektor. Det är ju trots allt skattepengar från invånare och företag som får hjulen att snurra och inget annat. Och på temat samverkan så kan man ju säga att den här konferensen och det här tematiska spåret kom väldigt lägligt. Som ni nog alla vet så är Identitets- och behörighetsfederationen Sambi, internetstiftelsens kanske viktigaste samarbetsprojekt inom vård och omsorg. Och nu i fredag så kunde man ju läsa en pressrelease ifrån Internetstiftelsen och E-hälsomyndigheten att Sambi inte längre något som man tar gemensamt ansvar för ifrån E-hälsomyndigheten, Internetstiftelsen, Inera och Region Stockholm, utan nu kommer Internetstiftelsen driva det här vidare i egen regi. Och den här nya kartan som nu ritas är förstås något som vi hoppas kunna få diskutera och förstå mycket bättre efter den här dagen tillsammans. Och idag har vi ett upplägg där vi börjar med att titta lite närmare på anledningarna kring varför det är så viktigt att kunna samverka för utvecklingen av vård och omsorg. Och vi börjar med vad det är vi vill vinna med det och vilka problem det är som vi vill lösa. Och efter det tänkte vi ta och titta på förutsättningar för att lösa de här problemen. Vårt ekosystem, vårt tekniska ramverk, vårt säkerhetsarbete. Och nästa sen steg blir att kunna titta på hur andra har lyckats navigera i det här. Hitta vad som har varit framgångsfaktorer för 3 olika case som vi kommer att titta på. Och till slut att landa en diskussion om hur den här framtiden som ligger framför oss är någonting som vi ska kunna navigera i och samverka kring på bästa sätt. Men vi ska börja med från början och få ta del av en historia om det som inte funkar riktigt tipptopp idag. Men som skulle kunna fungera mycket bättre om olika typer av samverkan kring tekniska lösningar fungerade bättre. Och för att höra mer om detta så har vi bjudit en person som vet vad han pratar om eftersom han personligen tampas med de här problemen på en daglig basis. Så tillåt mig presentera Södersjukhusets överläkare i ortopedi. Tillika universitetslektor på Karolinska institutet, Uffe Hylin. En varm applåd.